det gör det. Nå, tjenare, tjenare, ja. Ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst, det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då, hej. Ah, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Har du Örjan? Men tjena du? Ja, nej det är ingen fara. Nej, vänta till det. Vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson BTH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Ja, men vad fan? Vad var det där? Jag fick ett fax. Åh, fan!